Start! Hugo Bergs Memorial år 2008. Inifrån nummer 1 Gibellino. Utvändigt nummer 3 Improvos. I tredje spår nummer 6 Going Kronos. Ja, nummer 1 Gibellino i ledning. Då kommer nummer 6 Going Kronos. 1 Gibellino utvändigt nummer 6 Going Kronos. Galopp nummer 2 Norstele. Tredje häst är nummer 3 Improvos med det nummer 6 Going Kronos som tar hand om ledningen. I spåren nummer 8 Jaded. Med nummer 6 Going Kronos främst i denna slug nummer 1 Gibellino. 500 meter efter 08,0. Diskvalificerad häst nummer 2, Nuage de Lé med Jean-Étienne Dubois. Först utvändigt nummer 8, Jaded har i sin rygg nummer 4, Lömer Almansson. Därefter nummer 10, Felix Del Nord. Med nummer 6, Going Kronos i ledningen, dennes rygg nummer 1, Gibellino. Utvändigt nummer 8, Jaded. Andra par utvändigt nummer 4, Lömer Almansson. Tredje utvändigt för nummer 12, Felix Del Nord. Fortfarande med nummer 6, Going Kronos i ledning. Snett utvändigt nummer 8, Jaded. Andra par utvändigt nummer 4, Lömer Olmarsson. Varvet efter 1,10,9. Det är nummer 6, Going Kronos som leder utvändigt nummer 8, Jaded. Ryggledaren nummer 1, Gibellino har utvändigt nummer 4, Lömer Olmarsson. Det är fortfarande nummer 6, Going Kronos i ledning utvändigt nummer 8, Jaded. Angreppet kommer från nummer 4, Lömer Olmarsson. Hugo Bergs Memorial år 2008, det är nummer 6 Going Kronos som leder, jagas av nummer 4 Lömer Almansson, mellan hästar är nummer 8 Jaded, invändigt nummer 6 Going Kronos, utvändigt nummer 4 Lömer Almansson, det är nummer 4 Lömer Almansson som vinner.